Hallå, jag ska spela Mario Kart. Förlåt om ni inte ser så bra, men det här är allt jag kan göra. Om inte... Så! Nu ser det bättre ut. Automatisk. Nu kör vi. Vänta. Bara den här ryggen. Förlåt för den dåliga ljuskvaliteten, men det ser ganska bra ut. Jag hörde rakt in i en vägg. Kom igen, kom igen. Mint! Jag ska mint. Mums. Eller va? Va? Mums! Mint är väl inte gott, kanske. Man vet aldrig. Dum, dum, dum. Har någon smakat mint? Inte chokladmint dock. Det är just inte. Mm! Oh, nice shot! Oh yeah. Jag klart out. Eller nej, oj! Okej. Det låter så här roligt också. Eller är satan? Ja, det är det. Annars skulle vi bara 14. Faktiskt. Jag är bombsäker. Ja, inte nu längre. Jag kan inte skadas. Så. 12. Så mycket mint han hade. 1000 också. Nej. Åh, nice. Så fint. Nu. Eller inte. Så. Oj! Är det någon som efter mig? Åh nej. Allt jag hade kan borta. Ska upp alla mint. Nice. Förut så provspelade jag. Nu ska jag spela in. Yay! Åh, banan! Bananer i pyjamas. Jag vet inte vad som är. Nej! Bananer i pyjamas måste vinna! Kom igen. Vänta. Spräng! Det var enda chans! Förlåt. Men... Okej då, alla de här såg ut att vara bättre på tjej. Okej då. Ni får skriva där nere i kommentarlistan vilket spel ni sen ska spela. Ni spelar Funky. Ja, det ser grymt ut. Perfekt för att slippa bläckfiskar.
Jag tror jag fått allt till det spelet. Förutom blickstormen. Åh! Aj, jag vill Winchable! Ha! Den är min. Så här, hör ni? Älskar mig. Åh! Så mycket pengar är där nu kör. Nej. Oh. Nice! Åh! Vi är ju dem! Jag hörde nästan lite rädd. Aj! Krokar in i allt där. Woohoo! Aj. Fortfarande ont. Nej. Det finns bara en, det är inte värt att offra. Ja! Det där var väldigt dåligt hopp om mig. Vänta, jag ska göra något roligt. Är det en från publiken? Aj. Wow! Kolla här. Magi. Wow! Och ni kan få mer av det om ni vill. Kolla här. Oh. Yeah. Oh. De älskar mig. Hoppas jag. Jag vill ju åka en snurr. Vänta, om vi vinner den här och så kanske vi kan köra den här igen så vinner vi ännu mer. Men vi kan få rak! Hela publiken älskar mig. Jävlar idag! Hoppas jag. En sista. Wow! Boom! Det är så man gör! Lär jag vara mig nu alltså. Wow, 8 minuter. Nu kör vi nästa! Och sista. Det här är finalen, hörni. Älskar er alla som kollar just nu. Det är helt fantastiskt. Nu kör vi! Funky! Vi vinner. Jag ser i en liten ask men jag hade någon. Jag tänker knuffa off av Donkey. Men det kraschar nu. Nej! Åh, det där var nära. Ja. What? Vad säger ni nu då? Det är. Nu har vi massor med problem. Jag vet inte i alla fall. Åh, gud vad rädd! Ja, då var det. Där någon ska. Haha! Min! Ta Yoshi! Snyggt! Eftersom jag såg lite här uppe. Nice!
älskar mig. Om inte ni hör så jublar publiken när jag gör en massa tricks eller något sånt. Fast jag ska bara göra en coin rush eller rain eller vad det heter. Sen ska jag göra en ny Mario Kart-video imorgon. Så ni vet det. Då ska jag försöka inte svära. Jag minns inte ens vad jag har sagt. Jag minns inte. Okej, jag får 10 på den här med. Nice. I am in Shabig. And you cannot overbeat me. 'Cause I'm so cool. Oj! Haha. Okej, det där var en fail. Det där var världens bästa fail. Så hade jag vill ha till så mycket värde. Åh gud, vilket dåligt. Åh gud. Åh nej, vi kan förlora. Aj. Get over here, money. 'Cause I love you. Spelar roligt om det? Yes, och jag spelar in. Åh, vi vann! Yay! Vad är det för tid där? Jag har ingen aning. Åh, kommer jag etta? Oj, ups. Förlåt. Och det där var slutet. Hoppas ni gillar videon för det här. För det första. Goodbye! Och nu ska ni kolla Mario Kart. Någonting åt er se lite bättre. Signal till FS. Och om jag ser där har ett Mario Kart. Jag hoppas ni gillar videon och snälla subscriba. Shadow.